Det var jag som våldtog Liv. Hennes halsband. Jag tappade det när hon blev... Jag minns att jag följde efter henne. Det var jag. Jag frågar dig en sista gång. Står du fast vid ditt erkännande? Ja. Halvår sedan så... Det är över. Mark? Jag är inte misstänkt längre. Är det sant? Ja, polisen tror att det är någon annan. Nej, men det är ju helt fantastiskt. Alltså, jag förstår inte hur du kan göra så här. Sigrid, Katarina sa ju att det var skadligt för barnet med skaldjur. Jag har inte lagt i någon krabba! Kära nån, det var bara ett misstag. Du, det här gjorde hon medvetet. Vänta nu. Du har lagt i den. Nej, men menar du på fullaste allvar att Katarina skulle ha lagt i det själv? Du gör precis allt för att få mig härifrån. Sigrid, nu är det tyst. Sigrid! Du vet att jag älskar dig. Jag väntar till barnbarn nu, pappa. Det finns inget snällt sätt att säga det här på. Dra åt helvete, Katarina. Jag tänker skaffa ett schysst jobb och tjäna en massa pengar. Vad då för någonting? Läkare. Ja, vad du är ju det. Hur svårt kan det vara? Nej, men allvarligt. Det är allvarligt. Om du jobbar alla elever på att det här ska bli den bästa skolan i stan. Alla! Vill du vara en del av det här? Klart att jag vill, men inte till vilket pris som helst. Då tycker jag du ska kliva av. Va? Säg upp dig. Men pensionen är räddad. Fy fan vad skönt alltså. Grattis. My money. Tomorrow. Om han tror att du är död så kommer han inte göra någonting mer, eller hur? Hur ska vi få dem att tro det då? Vi får begrava dig. Ja, och så får vi få alla att tro på det. Ja, du har väl inte tänkt att ligga i kistan själv? Ja, vad fan, Vasilian stod utanför dörren ju. När ska du komma ut? Ja, efter begravningen. Av jord har du kommit. Jord ska du åter bli. Herren Jesus Kristus ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Men vad fan? Vad i helvete? Jävla tv-jävel. Vad fan också? Du, nu har du en chans på tv-jävel. Ja. Jävla helvete. Jag försöker hinna iväg till verkstaden och hämta bilen innan första patienten.
Det kommer att passa perfekt för jobbet. Bra att vara lite nervös när man ska på jobbintervju. Och gärna mera syre. Och så blir man smartare. Eller så får jag inte fram mitt ljud och gör bort mig totalt. Det är de som vill ha dig, eller hur? Annars hade de inte kallat dig så tidigt. Tjejer, ni har bråttom. Jag har rast innan lunch. Så jag måste skynda mig till RBC. Kan jag få papper? Ja. Ni kommer väl ikväll? Det var ett himla tjat, det är klart vi gör. Bra. I helvete. Vad är det? Nej, det är inget. Nu får ni ta mig fan ge er. Jag ska prata med Kim nu. Ja, men det är klart han vill. Jag är ju för fan hans farsa. Alltså, lyssna på mig nu. Om du bara går till Kim och pratar med honom. Jag kom in! Ja, men du har ju för fan inte försökt ens. Idiot! Är du ensam? Ja, det är jag, men jag har inte tid nu. Du? Jag hittade det här. Alltså, snälla Rasmus. I mitt kök. Tror jag hästens. I ditt kök? Ja. Men fan annars skulle jag gömt dem där. Han gick ju i terapi hos mig. Om han nu hade pengarna, vad fan fejkar han sin egen död för? Han vill väl ha allt själv. Den girige jäveln. Vet du var han är någonstans? Jag vill ha ett slut på det här nu. Hamza! Nu kan du hjälpa till. Hamza! Ja. Du, jag behöver 1000 spänn. Till vad då? Till en klänning. Kan du inte ta en gammal? Men det är till ikväll. Ja, det är 750. 1000 sa jag. Ja, men jag har ju inte mer nu. Men lägg av. Ja, jag måste ta ut i så fall. Ja, men gör det då. Jag kommer till RBC Ja, sen. skynda dig. Vad bra. Tack. Hej då. Vad söt hon är. Ja, jag går och duschar. Det är mer industriellt, hela biten. Det ska bli kul att ha med dig på resan nu, så Tack. blir det säkert bra. Ja. Det är bra. Ha det gott. Hej då. Ja, ta upp den där. Du ser väl att den är ner? Ta upp den, sa jag. Så. Upp. Stopp. Bra, perfekt. Klart. Okej, nomineringskommittén kan gå tillbaka till skolan, så ses vi där sen. Vad fint ni har gjort. Ja, är det någon gång man ska fira så är det väl nu. Hej. HBG Nystart 2010. Ja, det är min idé. Ja, fyndigt. Ja, kom hit och var sarkastisk. Det är ändå ingen som väntar sig att se dig på den här festen. Jag är nog så illa tvungen. Det skulle se illa ut annars. Jaha. Om kommunens nya gymnasiedirektör inte skulle närvara vid en sån här tillställning. Har du blivit? Din chef? Jajamän. Börjar på måndag. Du får nog räkna med ganska stora förändringar framöver. Ja. Var det något mer? Nej då, det går bra. Ja, bra. Är det här ditt? Nej. Lina, är det här ditt? Nej. Äntligen. Vad är det? Får jag mina pengar? Jag har inga pengar. Va?
Ja, men de är slut. Du hade skitmycket. Hur kan de vara slut? Jag måste ha räknat fel. Ja, men det finns inga pengar, okej? Hej Sara. Det är äkta silver. Du får den för 300 spänn. Säkert? Ja. Har du fått det från en kille eller? Va? My love, men det syns ju knappt. 200. Hej. Hej. Hur är det? Jag är verkligen jätteledsen för allt du fått gå igenom, Marcus. Det handlar inte om mig. Jag har tänkt på det hela tiden. Och ja, det som hände. Tack. Vi ses. Mm. Hej Sunshine. Du är kär i henne. Va? Jag är inte blind. Kom igen, vi är bara vänner. Hon har faktiskt gått igenom jättemycket. Nathalie? Vill du köpa något fint till Nathalie? Det är jag, Tony. Är du ensam eller? Ja, vad tror du? Fan, fin smäck du har det. Bra för kläderna. Ja, den är till dig. Asså? Ja, vi ska in till stan. Okej. Rasmus har hittat dina pengar i köket. Vad fan säger du? Du är så jävla dum så att du gömmer pengarna där. Ha? Fattar du inte vad han riskerar genom att hjälpa dig? Och vi allihop riskerar. Jag är ledsen. Har du med dig dem, eller? Byt om nu, han väntar på oss. Du, säg åt han och ta med sig Hamza, va? Vadå, har Hamza någonting med det här att göra? Nej. Jag vill bara snacka lite med han. Ja, vad fan. Fanns ändå ingenting att se på den här jävla dumburken. Det. De här har jag saknat. Är det du som har gömt de här pengarna hemma hos oss? Va? Så jag bråkade inte med grabben. Han gjorde bara vad jag sa åt honom. Ja, varför sa du att pengarna var borta då? Ja, för de var ju borta först. Först? Ja, det var ju en tjej på varsin kass, va? Som tog dem. Men sen fick hon dåligt samvete och så hon kom tillbaks. Och då hade vi ju fått den här idén om att jag skulle dö. Så jag tänkte att vad fan, det är väl bara att köra. Så jag tog pengarna själv. Ja, det var ett jävla sätt att visa sin tacksamhet på. Ja, men vad fan, det hände ju ingenting. Ja? Så ni ska få en slant för besväret. Nej, tack. Och du håller dig borta från honom i fortsättningen. Fattar du hur allvarligt det här är? Vad händer nu? Ja, jag ska försöka ta reda på vad Vasili är och ge honom hans andel. Men annars tror jag inte det kommer att bli några fler missförstånd. Och själv tänker jag njuta av mitt nya liv som panschis. Underbart.
Grattis. Kom nu och så åker vi hem. Du, jag skulle behöva få ett lite snack med honom. Jag väntar i bilen. Jag tänkte inte. Du vet ju vad som händer med dem som tar mina saker, Ramsa. Jag kan göra vad som helst. Snälla. Vad som helst. Vet du vad, Ramsa? Det är något fint med det här. För nu vet jag att jag har din lojalitet. Resten av livet. Jag äger dig nu, Ramsa. Fattar du det? Jag äger dig nu. Ja, om vi beskriver ekvationen som ett koordinatsystem så kommer vi se att ja, det var 10 minuter kvar. Jag tror vi slutar här. Tänk på era ansvarsområden och att vara artiga och städade på festen. Visa att Harry Brandelius gymnasium är något att vara stolt över. Jag ville bara tacka. Jag för blommorna till bröllopet. Det var gulligt av dig. Ja, varsågod. Ja. Är det något som har hänt? Ulla har fått jobbet som gymnasiedirektör. Hon är min nya chef nu. Oj då. Vad tror du är det första hon kommer göra? Tror du hon kommer ge dig sparken? Jag sparkar henne på sätt och vis. Alltså, allt jobb jag har lagt ner. Va? Allt obetalt slip på kvällar och helger. Allt är ju förgäves. Vet Ulla om att du är bög? Jag tror ju knappast jag får behålla jobbet på grund av det. Nej, fast det kan vara svårare för henne att avskeda dig om du är öppen med att du är bög. Ja, det där löser sig säkert. Ulla är ju inte som du. Lycka till. Liv! Ja. Hej, hej. Du, jag har ett skitsnyggt halsband jag skulle vilja sälja till någon. Vet du någon som vill köpa? Nej. Du kanske vill köpa? Nej. Men kolla, det är skitsnyggt. Var har du fått den här ifrån? Det spelar väl ingen roll. Har du köpt den här av någon? Jag hittade den på RBC. Ska du ha den eller inte? Hej. Vill du köpa? Nej, jag tar det. Jag tar det. Här, 500 spänn. Tack. Roxanna hittade det här på RBC. Och du är säker på att det är ditt? Men vad är det då för halsband som polisen har? Jag vet inte. Jag får ta och prata med Ursula. Om det här stämmer så är det... Så är Kim oskyldig. Hoppa in i bilen nu. Ta det lugnt nu för fan. Njut lite av livet. Va? Jag har suttit inspärrad i flera veckor. Skulle kunna bo här. Stor jävla lägenhet här, vet du. Va? Med bastu och med... So, welcome back from the dead. Nice to see you. I have, was going to call you. I have your money. Let's go. You come to the place with the girl, you know, garage. 6 o'clock. I will give you 20%. No. You give me 80%. No problem. No problem.
Jag börjar tackla av. Helvete. 20% är väl inte så jävla illa. Va? Vad blir det, 1 miljon? Visst, du kanske inte kan köpa det här huset, men vad fan, du kan sticka iväg någonstans. Sydamerika, Thailand, vad fan som helst. Det är min pension vi snackar om. Jag har jobbat ihop de här pengarna. Och vad händer med dig om jag sticker? Han vet ju för fan var du bor. Han vet att du har familj. Det finns bara ett sätt att sköta det här. Vi måste fimpa honom. Nej. Han ska dö och du ska hjälpa mig, fattar du det? Jag ska hjälpa Kim nu. Du kommer inte kunna hjälpa Kim om du inte hjälper mig först. Jag klarar inte det själv. Ja, okej, jag kan inte hjälpa. Jag kan inte hjälpa dig. Nej, vem ska hjälpa mig då? Hamza eller? Du kan ju det här. Du kan ju det här. Vi delar på pengarna. Men det handlar väl för fan inte om det. Nej, men det handlar om min överlevnad. För fan, Tony, kom igen nu. För helvete. Ett sista jobb. Blir det aldrig några sista jobb med dig? Nej, men jag ska inte tvinga dig. Alltså, du måste förstå att... Du, det är lugnt. Jag förstår. Var det så du menar att detta är originalet? Och att någon har gjort en kopia och lagt den hos Kim? Bara för att misstänkliggöra honom? Precis. Och vem skulle det vara? Vem har gjort något sånt? Marcus. Jag fick så mycket av honom. Han är ju den enda som vet precis hur det ser ut. Det finns ju en till. Du? Det kan vara du som har gjort en kopia och lagt den på klubben för att ta bort misstankarna från Kim. Nej. Tror du verkligen det? Det spelar inte någon som helst roll vad jag tror. Det är ett så kallat rimligt händelseförlopp och försvaret kommer att använda det i rättegången. Jag vet att det här är mitt. Låset är trögt. Har du det andra här? Nej, vi har det i arkivet. Eller någonstans har jag väl... Vad kan jag ha den bilden då? Här så är det. Så. Ja, men titta. Det är en helt annan kedja. Den här kedjan är mycket tjockare än den här. Har du något emot att jag behåller smycket? Tänker du släppa Kim nu? Men det är inte så enkelt. Hela den här bevisningen bygger på att han har erkänt. Du måste ju prata med honom och med Marcus. Jag vet vad jag måste göra. Om han håller fast vid sin historia så spelar det ingen roll. Okej. Ska vi gå då? Tack ska du ha ändå. Du måste hjälpa mig. Jag har lunch. Dessutom är vi två klara med varandra. Du har tystnadsplikt, va? Ja, men... Det har... 5 minuter. Vad är det? Alltså, jag mår jävligt... Jag måste knäppa en kille, okej? Du vill att jag ska stoppa det? Nej. Nej, vad fan, säg något för helvete. Jag mår skitkass. Det kallas dåligt samvete. Jag kan ju fan inte tänka klart. Jag har inte slagit dig att det är fel. Nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag tror inte du behöver säga något mer. Du.
Det känns plötsligt mycket bättre faktiskt. Du hade ju börjat ta tag i dina problem i terapin. Vi hade ju kunnat kommit... Tack. Tack, Rasmus. Vet du vad, jag tror faktiskt att jag behövde berätta det här för någon. Du tänker fortfarande göra det? Ja, jag har inget val. Du är skyldig att underrätta polisen. Fan säger du? Tystnadsplikten gäller inte saker och ting som kan stoppas som inte har skett ännu. Du ska inte ringa någon. Jag måste. Alltså jag tror du ska börja tänka på din egen framtid. Du ska ju snart bli farsa igen. Och du vet, ett litet barn behöver sin pappa också. Vad gör jag då, kära pappa? Just det. Du vill inte se mig mer. Ja. Hej då, Per Björn. Tack för den här tiden. Ska jag ta ut väskorna? Nej, jag tar dem sen. Ha det så bra. Vad sa du? Ha det så bra. Och vad menar du med det? Jag vill att du tar hand om dig själv. Tråkigt det som Din dumma jävla sopa. Vattnet. Vattnet har gått. Det ska bli intressant att höra vad Per säger sen. En flicka. Är det dags nu? Ut härifrån! Ut härifrån! Försvinn! Ska hon verkligen föda en? Fan vad du skrämde mig. Vad fan gör du här? Gör det inte. Är du med där? Ja, då kan du dra. Kan du inte bara ta pengarna och sticka? Stick för helvete, du har ju fortfarande chansen. Jag har ett jobb att sköta. Förstår du inte? Allting håller ju på att gå åt helvete. Sköt om det. Vad är det här? Vilket av de här 2 smyckena var det du hittade hemma hos dig? I ditt rum, som du tror att du har tagit från Liv? Var du helt säker? Ja, men snälla, kan du inte stänga dörren? Ska det vara så svårt? Och om jag säger att det här är en kopia som gjordes efter överfallet, vad tänker du då? Och det var den här? Nej, för det här hittade vi på boxningsklubben idag. Vi tror att det är någon som har gjort en kopia och placerat den hemma hos dig. Hade du något besök strax innan du hittade smycke?
Nej. Hade du något besök dagarna innan? Någonting? Marcus var där. Släpp mig snutjävel! Jag vill ringa! Ge mig min mobil! För helvete! Ja, men ska det vara så svårt att få tyst på den där? Ge mig din mobil! Vad fan gör du? Det var 2 killar i parken som skulle råna mig. Jag hamnade i slagsmål. Det var inte jag som våldtog Liv. Vi ska dra nu. Jag kommer. Vet du något hotell som hästen brukar bo på eller använda i affär eller så? Ja, det är flera stycken. Hur så? Ge mig ett namn. Snälla. Det är viktigt. Han är mest på Baltica. Varför undrar du? Håll dig undan från honom i fortsättningen. Polisen, tack. Hej! Hej! Åh, vilken fin klänning du har. Vad vacker du är. Tack! Vad är dina piercingar? Jag är klar med dem. Nu är det dags att ni lär känna den verkliga Gregor Niklasson. Den Gregor Niklasson som är bö. Som är bö. Nej. Det är dags att känna den verkliga Gregor Niklasson. Den Gregor Niklasson som är bö. Vart tog du vägen? Jag trodde vi skulle åka hit tillsammans. Sluta tjura nu. Hon betyder ingenting för mig. Ja, inte på det sättet i alla fall. Du var ju också killkompisar, eller hur? Va? Förlåt. Så jag älskar ju dig. Menar du det? Ja, jag har alltid gjort det. Ja, det är Marcus. Hej, Ursula. Jag kan stänga av musik. Hallå! Välkomna till HBG Nystart 2010! Vi har haft en svår tid med dåliga studieresultat och hot om nedläggning. Men vi klarade det tillsammans. Vi kämpade. Vi vann. Nu är det dags att gå vidare. Att liksom fågel Fenix breda ut vingarna och flyga mot nya djärva mål. Och hur ska det gå till då? Jo, genom att följa 3 viktiga ledord. Ärlighet, kamratskap och ärlighet. Och det finns en elev som på många sätt symboliserar den här pånyttfödelsen och som visar att allt möjligt bara man lägger manken till. Och för detta kommer hon att belönas med skolans stora stipendium på 1500 kronor. Ja, vet han. Jag har namnet här. Roxanna
så nära att bli icke godkänd. Kommer hon lämna oss med toppbetyg. Va? Det är imponerande. Och jag vill också passa på att presentera skolans nya gymnasiedirektör, vår egen Ulla Fagerlind! Också imponerande. Vi har en spännande tid framför oss. Ja, vi ska snart sätta igång med festandet. Men först vill jag berätta en sak. Festa! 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 Ja, men lugna er lite. Festa! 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 Jag vill berätta en djupt personlig sak. Ja, jag nämnde ärlighet tidigare och det var ingen tillfällighet. Jag tror att det som jag kommer att berätta för er nu kommer att överraska er alla. Ja, det finns bara ett sätt att berätta det på. Jag är homosexuell. Ja, eller bög om ni vill. Men vadå? Som att det skulle vara en överraskning? Vår rektor är bög. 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 Grattis, du är så duktig. Det gjorde du bra. Tack. Det var modigt, väldigt modigt. Tack. Nu kan du inte sparka mig. Sparka dig? Nej, sparka en rektor som precis har kommit ut som homosexuell. Nej, jag hade inte tänkt att sparka dig. Varför ska jag göra det? Så länge du sköter ditt jobb. Katarina är på BB. Roland ringde. Åk du, åk. Han är här. Var? Fan. Vi drar. Nej, jag vill dansa. Jag orkar inte vara längre efter det som pappa gjorde. Men kom en liten stund då. Det är så mycket folk här. Du vet att jag älskar dig, eller? Så vad känner du då? Vadå? Ja, för mig? Så här. Alltså, det räcker inte. Jag måste verkligen veta att du älskar mig. Jag gör det. Hur mycket då? Vad är det? Du vet att jag skulle kunna dö för dig. Vad skulle du göra för mig? Jag hade kunnat dö för dig. Måste du gå till polisen och berätta att jag var med dig den kvällen? Natten efter festen. Va? Ja, för vår kärleks skull. Min och din kärlek. Är du sjuk?
Du ska gå och se att det var du som la halsbandet och skrev. Fattar du det? Släpp mig. Fattar du det? Men sluta då! Kim, vänta! Men du sa ju att du älskade mig. Lyssna. Gör bara som jag säger. Gör bara som jag säger så blir allt bra. Okej? Gör bara som jag säger. Okej? Hörru! Fan, lyssna mig! Fattar du det, Liv? Fattar du det? Lyd mig. Hörru, lyssna. Fattar du det? Hallå? Hallå? Har ni sett Nathalie? Fattar du, Liv? Hallå? Lyssna på mig! My money. No. Let the girl go. Give me the bag. Ja. Tar du och sätter dig? Och allt har gått bra. Ja, det blev en liten flicka. Va? En flicka? Ja. Ja, men du sa att det skulle vara en pojke. Ut därifrån, Per. Ut därifrån. Jag har fått en alldeles underbar liten dotter. Ta bort barnet. Jag vill inte ha det. Ta bort det! Ta bort det! Ta bort barnet! Ta bort det! Svaga människor säger du svaga människor.
som har stil och karaktär. För du rökar och säger att du dricker. Varför skulle inte du? Alla andra gör det. Och du är ju precis som alla andra. Kom inte hit och säg till mig att du började för att det var gott. Nej, när du började för att alla andra gjorde det. Du är svag och vågar inte säga nej. Nej, och svag är stämpel på mig. Woo! Svaga människor säger du svaga människa. Passa dig så du inte blir en av dem. Sluta nu.